Bertel Nagubo och hans vänner. Nagusocken har knappt 1500 invånare. På Körkbackan bor en gammal skroppelgobb och han heter Bertel han. Håll truten! Bertel har rysligt många vänner. Nu för tiden kan man ju räkna dem ganska noga och på ansiktsboken har han över 500 av dem. Ortsbor från Nagu, tidvisa Nagubor, sommarfolk och turister. Som Bertel själv brukar säga. Och det blir bättre om du kommer med. Jo, nej. Då kan man fråga sig, varför blir det bättre? Det beror på att Bertels vänner hjälper varandra och flera vänner kan hjälpa mera. Bertel vill träffa folk och få nya bekanta. Bertel vill hjälpa sina vänner. Bertel vill hjälpa Börje och andra till sälj mer fisk. Olle Skall, Lanterna, Strandbo, Gammelgård, Gästgiveri Marta och andra till sälj mer mat och husrum. Bertel vill befrämja turismen. Han vill att hans vänner ska lära känna varandra och hälsa på varandra på Perunfestivalen, på Framnäs, under Fornäldernas natt, då de springer Möviken runt, då de lyssnar på Nagu kammarmusikfestival eller träffas i kyrkan, i banken, i butiken eller på torget. Jo, nej, jag skulle behöva hjälp. No. Gunilla är det från Österbotten. Han vill att de hjälps åt då det behövs och att de trivs tillsammans. Och han har många vänner också i grannsocknarna, Parga, Skorpo, Hotskär och Inje, för vi är ju tillsammans i en stad, nu för tiden. Här får du se hur jag, som Bertels akusjörska, försöker efterlikna den riktiga Bertel under midsommaren 2010 och under Bertels torsdagskonsert på Furvik den 8 juli samma år. Vi syns både på Körkbackan och på nätet. Och då menar jag inga abbornätet. Utan bertel.nagubo.fi, Twitter och Facebook.